Den här teatern är så himla fin faktiskt. Jag gillar den på igenom. Det är trivsamt att spela här. Man känner att man har liksom kontakt med hela publiken när man står där på scen. Vi ska spela Morfotset ikväll här på... Nej, inte ikväll utan imorgon. Imorgon, vad blir det för datum? Fredag. Fredag den 19 mars. Morfotset. Djungelljud, japansk koto och slagverk och vi är fem dansare. Och... ja, ni får se blåbenta spindlar och gräshoppor och någon skalbagge som ska föda hela verket. Välkommen!